Hej och välkomna tillbaka. Idag är det vecka 15 i den här Torah-läsningen. Och jag vill bara börja säga, min kamera är lite knasig. Den funkar inte som den brukar göra. Så här är jag lite genomskinlig som ni ser. Idag då, vecka 15, så ska vi läsa Exodus, andra Mosebok 10-13. Och den heter Bo, om man nu uttalar det så på hebreiska. Betyder någonting i stil med kom. Och det kommer ju handla om uttåget och påskmåltiden, Passover, Pesach, som instiftas där. Vi pratade ju förra gången om ett andra Exodus, ett andra uttåg. Jag tänkte vi kan börja med det. Det står i Jeremia 16, 14-15. Therefore, behold, the days come, says Yahweh, that it shall no more be said that Yahweh liveth, that brought up the children of Israel out of the land of Egypt. But Yahweh liveth, that brought up the children of Israel from the land of the north, and from all the lands whither he had driven them. And I will bring them again unto their land that I gave unto their fathers. Halleluja. Här står det då att det kommer komma en dag där man inte längre ska säga Herren förde Israels barn ut ur Egypten, utan Herren lever som förde Israels barn utifrån alla andra länder. Återigen. Men vi kommer tillbaka till de här verserna. Jag ville börja med det i alla fall. Jag har nämnt det några gånger tidigare. Men om vi börjar med Exodus 10 här då. Från början. Now Yahweh said to Moses, go in to Pharaoh, for I have hardened his heart and the heart of his servants, that I may show these signs of mine before him, and that you may tell in the hearing of your son and your son's sons the mighty things I have done in Egypt, and my signs which I have done among them, that you may know that I am Yahweh. So Moses and Aaron came into Pharaoh and said to him, Thus says Yahweh Elohim of the Hebrews, How long will you refuse to humble yourself before me? Let my people go, that they may serve me. Or else, if you refuse to let my people go, behold, tomorrow I will bring locusts into your territory, and they shall cover the face of the earth, so that no one will be able to see the earth. And they shall eat the residue of what is left, which remains to you from the hail, and they shall eat every tree which grows up for you out of the field. They shall fill your houses, the houses of all your servants, and the houses of all the Egyptians, which neither your father nor your father's father have seen, since the day that they were on the earth to this day. And he turned and went out from Pharaoh. Precis, så det fortsätter med de här plågorna då. Vi hade läst om de 7 första. Then Pharaoh's servant said to him, How long shall this man be a snare to us? Let the man go, that they may serve Yahweh their Elohim. Do you not yet know that Egypt is destroyed? So Moses and Aaron were brought into Pharaoh, and he said to them, Go serve Yahweh your Elohim. Who are the ones that are going? who are the ones that are going? And Moses said,
We will go with our young and our old, with our sons and our daughters, with our flocks and our herds will we go, for we must hold a feast to Yahweh. Then he said to them, Yahweh had better be with you when I let you and your little ones go. Beware, for evil is ahead of you. Not so, go now, you who are men, and serve Yahweh. For that is what you desire. And they were driven out from Pharaoh's presence. Then Yahweh said to Moses, Stretch out your hand over the land of Egypt for the locust, that they may come upon the land of Egypt, and eat every herb of the land, all that the hail has left. So Moses stretched out his rod over the land of Egypt, and Yahweh brought an east wind on the land all the day and all that night. When it was morning, the east wind brought the locust, and the locust went up over all the land of Egypt and rested in the territory of Egypt. They were very severe. Previously there had been no such locust as they, nor shall there be such after them. For they covered the face of the whole earth, so that the land was darkened, and they ate every herb of the land, and all the fruit of the trees which hail had left. So there remained nothing green on the trees or on the plants of the field throughout the land of Egypt. Then Pharaoh called for Moses and Aaron in haste and said, I have sinned against Yahweh your Elohim and against you. Now therefore please forgive my sin only this once, and entreat Yahweh your Elohim, that he may take away from me this death only. So he went out from Pharaoh and entreated Yahweh, and Yahweh turned a very strong west wind, which took the locust away and blew them into the Red Sea. There remained not one locust in the territory of Egypt, but Yahweh hardened Pharaoh's heart, and he did not let the children of Israel go. Så 9:e plågan. Then Yahweh said to Moses, Stretch out your hand toward heaven, that there may be darkness over the land of Egypt, darkness which may even be felt. So Moses stretched out his hand toward heaven, and there was thick darkness in all the land of Egypt 3 days. They did not see one another, nor did anyone rise from his place for 3 days. But all the children of Israel had light in their dwellings. And Pharaoh called to Moses and said, Go, serve Yahweh. Only let your flocks and your herds be kept back. Let your little ones also go with you. But Moses said, You must also give us sacrifice and burnt offering, that we may sacrifice to Yahweh our Elohim. Our livestock also shall go with us, not a hoof shall be left. For we must take some of them to serve Yahweh our Elohim, and even we do not know with what we must serve Yahweh until we arrive there. Så återigen så får de erbjudande att gå, men inte på de villkoren som är uppsatta då. But Yahweh hardened Pharaoh's heart, and he would not let them go. Then Pharaoh said to him, Get away from me, take heed to yourself, and see my face no more. For in the day you see my face, you shall die. So Moses said, You have spoken well, I will never see your face again. Kapitel 11. And Yahweh said to Moses, I will bring one more plague on Pharaoh and all on Egypt. Afterward he will let you go from here.
When he lets you go, he will surely drive you out of here altogether. Speak now in the hearing of the people, and let every man ask from his neighbor and every woman from her neighbor articles of silver and articles of gold. And Yahweh gave the people favor in the sight of the Egyptians. Moreover, the man Moses was very great in the land of Egypt, in the sight of Pharaoh's servant and in the sight of the people. Then Moses said, Thus says Yahweh, about midnight I will go out into the midst of Egypt, and all the firstborn in the land of Egypt shall die, from the firstborn of Pharaoh, who sits on his throne, even to the firstborn of the female servant who is behind the handmill, and all the firstborn of the animals. Then there shall be a great cry throughout all the land of Egypt, such as was not like it before, nor shall be like it again. But against none of the children of Israel shall a dog move its tongue, against man or beast, that you may know that Yahweh does make a difference between the Egyptians and Israel. And all these your servants shall come down to me and bow down to me, saying, Get out, and all the people who follow you. After that I will go out. Then he went out from Pharaoh in great anger. But Yahweh said to Moses, Pharaoh will not heed you, so that my wonders may be multiplied in the land of Egypt. So Moses and Aaron did all the wonders before Pharaoh, and Yahweh hardened Pharaoh's heart, and he did not let the children of Israel go out of the land. Ja, jag sitter och läser lite i mina noteringar. Vi ska se, jag hade en notering om i Jasher, kapitel 80. Jag måste hoppa tillbaka. Det känns som jag missar någonting. Hur som helst, Jasher kapitel 80. Vers 36-38. And Elohim sent darkness upon Egypt, that the whole land of Egypt and Patros became dark for 3 days, so that the man could not see his hand when he lifted it to his mouth. At that time died many of the people of Israel, who had rebelled against Yahweh, and who would not hearken to Moses and Aaron, and believed not in that Elohim had sent them, and who had said, We will not go forth from Egypt, lest we perish with hunger in a desolate wilderness, and who would not hearken to the voice, of Moses. Och jag tänker också det här mörkret som kom. Och här står det att många israeler dog då. Och det var ett mörker som skulle kännas också. Så det var nog inte bara ljust eller mörkt, utan säkert ett andligt mörker också. Ett tryck egentligen. Och just det här att det var många som dog då under det här mörkret av Israels barn, de som inte hade lyssnat och som inte trodde på Mose. Och vi har ju kända ord från Messias själv i Johannes 5, 46-47. Och det här säger han till fariseerna då.
jag tänker att det gäller också, fariseerna trodde ju inte på Messias. Kyrkan idag tror ju på Jesus. Och man vill ju säga att fariseerna då hade gärningar, traditioner, men de trodde inte. Och man kanske kan säga att kyrkan tror då på någonting, men kanske inte har gärningar. Jesus säger så här i alla fall: If you believed Moses, you would believe me, for he wrote about me. But since you do not believe what he wrote, how are you going to believe what I say? Fariseerna påstår ju att men vi tror på Mose. Men då säger han, om ni hade trott på Mose, då hade ni trott på mig. Så med andra ord så trodde inte de på Mose heller, fariseerna. Och man vill ju gärna göra gällande att lagen och allting, det är för svårt, du kan inte hålla den. Som fariseerna, de trodde och de höll det här, men det gick inte. Men Jesus säger att de trodde ju inte alls. Och det blir samma sak åt andra hållet. Om man tror, många vill ju tro då på Jesus, men inte på Mose lag, som man gärna vill kalla det också. Som att det skulle vara något annat än Guds ord. Så om ni hade trott Mose så hade ni trott på mig, säger han. Och det blir ju samma sak. Om ni tror på mig då, Jesus. Om ni säger att ni tror på mig, då bör ni ju tro på Mose med. Och även i Lukas 16:31. He said to him, if they do not listen to Moses and the prophets, they will not be convinced even if someone rises from the dead. Så kristenheten tror ju på Jesus, att han har blivit upprest från döden. Men man tror ju inte på vissa saker kan man ju välja att plocka från profeterna och Mose som man gillar, men inte helheten. Så om man inte lyssnar på Mose och profeterna, hur tänker man att man kan tro på mig? Alltså det är ju det här han skriver om, det är ju det här det handlar om. Fundera på de orden. Mose och Jesus, alltså tro, gärning. Vi läser det i Jakobs brev, James. Visa mig er tro i gärning. Eller, ja, någonting i den stilen. Och Abraham var rättfärdig genom tro. Men det står ju också, men det var ju inte bara, alltså det var ju handling genom tron. Som bevisar att man tror. Vi hoppar tillbaka till Jasher och läser lite i slutet där från 58 och framåt. And Pharaoh ordered the children of Israel to be sent away, and all the Egyptians strengthened themselves to send them, for they said, we are all perishing. And all the Egyptians sent the Israelites forth with great riches, sheep and oxen and precious things, according to the oath of Yahweh between him and our father Abraham. And the children of Israel delayed going forth at night, and when the Egyptians came to them to bring them out, they said to them, are we thieves that we should go forth at night? And the children of Israel asked the Egyptians, vessel of silver and vessel of gold and garments. And the children of Israel stripped the Egyptians. And Moses hastened and rose up and went to the river of Egypt and brought up from thence the coffin of Joseph and took it with him. The children of Israel also brought up each man his father's coffin with him, and each man the coffin of his tribe. Så man tog med benen från Josef och de andra bröderna, stammarna här då.
Kapitel 12. Det här kommer handla om Passover eller påsk, Pesach, som de får då. The Passover instituted. Now Yahweh spoke to Moshe and Aaron in the land of Egypt, saying, This month shall be your beginning of month. It shall be the first month of the year to you. Speak to all the congregation of Israel, saying, On the 10th of this month, every man shall take for himself a lamb, according to the house of his father, a lamb for a household. And if the household is too small for the lamb, let him and his neighbor next to the house take it, according to the number of the persons. According to each man's need, you shall make your count for the lamb. Your lamb shall be without blemish, a male of the first year. You may take it from the sheep or from the goats. Now you shall keep it until the 14th day of the same month, and the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it at twilight. And they shall take some of the blood and put it on the 2 doorposts and on the lintels of the houses where they eat it. Then they shall eat the flesh on that night, roasted in fire, with unleavened bread and bitter herbs. They shall eat it. Do not eat it raw, nor boiled at all with water, but roasted in fire. Its head with its legs and its entrails. You shall let none of it remain until morning, and what remains of it until morning you shall burn with fire. And thus you shall eat it, with a belt on your waist, your sandals on your feet, and your staff in your hand. So you shall eat it in haste. It's Yahweh's Passover. Så, hängde ni med? Vi kommer gå igenom lite detaljerna där. Men vi fortsätter. For I will pass through the land of Egypt on that night, and I will strike all the firstborn of the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am Yahweh. Now the blood shall be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt. So this day shall be to you a memorial, and you shall keep it as a feast to Yahweh throughout your generations. You shall keep it as a feast by an everlasting ordinance. 7 days you shall eat unleavened bread. On the first day you shall remove leaven from your houses. For whosoever eats leavened bread from the first day until the 7th day, that person shall be cut off from Israel. On the first day there shall be a holy convocation, and on the 7th day there shall be a holy convocation for you. No manner of work shall be done on them, but that which everyone must eat, that only may be prepared by you. So you shall observe the feast of unleavened bread. For on this same day I will have brought your armies out of the land of Egypt. Therefore you shall observe this day throughout your generation as an everlasting ordinance.
in the first month, on the 14th day of the month at evening. You shall eat unleavened bread until the 21st day of the month at evening. For 7 days no leaven shall be found in your houses, since whoever eats what is leavened, the same person shall be cut off from the congregation of Israel, whether he is a stranger or a native of the land. You shall eat nothing leavened. In all your dwellings you shall eat unleavened bread. Then Moses called for all the elders of Israel and said to them, Pick out and take lambs for yourself according to your families, and kill the Passover lamb. And you shall take a bunch of hyssop, dip it in the blood that is in the basin, and strike the lintel and the 2 doorposts with the blood that is in the basin. And none of you shall go out of the door of his house until morning, for Yahweh will pass through to strike the Egyptians. And when he sees the blood on the lintel and on the 2 doorposts, Yahweh will pass over the door and not allow the destroyer to come into your houses to strike you. And you shall observe this thing as an ordinance for you and your sons forever. It will come to pass when you come to the land which Yahweh will give you, just as he promised, that you shall keep this service. And it shall be when your children say to you, What do you mean by this service? Then you shall say, It is the Passover sacrifice of the Lord, of Yahweh, who passed over the houses of the children of Israel in Egypt when he struck the Egyptians and delivered our households. So the people bowed their heads and worshipped. Then the children of Israel went away and did so, just as Yahweh had commanded Moses and Aaron. So they did. Ja, vi fortsätter läsa. 10:e plågan då. And it came to pass at midnight that Yahweh struck all the firstborn in the land of Egypt, from the firstborn of Pharaoh, who sat on his throne, to the firstborn of the captive who was in the dungeon, and all the firstborn of livestock. So Pharaoh rose in the night, he, all his servants, and all the Egyptians, and there was a great cry in Egypt, for there was not a house where there was not one dead. Then he called for Moses and Aaron by night, and said, Rise, go out from among my people, both you and the children of Israel, and go serve Yahweh as you have said. Also take your flocks and your herds, as you have said, and be gone, and bless me also. And the Egyptians urged the people that they might send them out of the land in haste, for they said, We shall all be dead. So the people took their dough before it was leavened, having their kneading bowls bound up in their clothes on their shoulders. Now the children of Israel had done according to the word of Moses, and they had asked from the Egyptians articles of silver, articles of gold, and clothing. And Yahweh had given the people favor in the sight of the Egyptians, so that they granted them what they requested. Thus they plundered the Egyptians. Then the children of Israel journeyed from Ramses to Sukkot, about 600,000 men on foot, besides children. A mixed multitude went up with them also, and flocks and herd, a great deal of livestock. Vi stannar lite där. Notera, a mixed multitude went up with them also. En blandning av folk hängde med Israels barn också.
And they baked unleavened cakes of the dough which they had brought out of Egypt, for it was not leavened, because they were driven out of Egypt and could not wait, nor had they prepared provision for themselves. Now the sojourn of the children of Israel who lived in Egypt was 430 years. And it came to pass, at the end of the 430 years, on the very same day, it came to pass that all the armies of Yahweh went out from the land of Egypt. It is a night of solemn observance to Yahweh for bringing them out of the land of Egypt. This is that night of Yahweh, a solemn observance for all the children of Israel throughout their generations. And Yahweh said to Moses and Aaron, This is the ordinance of Passover. No foreigner shall eat it, but every man's servant who is bought for money, when you have circumcised him, then he may eat it. A sojourner and a hired servant shall not eat it. In one house it shall be eaten. You shall not carry any of the flesh outside the house, nor shall you break one of its bones. All the congregation of Israel shall keep it, and when a stranger dwells within you and wants to keep it, the Passover to Yahweh, let all his males be circumcised, and then let him come near and keep it. And he shall be as a native of the land, for no uncircumcised person shall eat it. One law shall be for the native born, and for the stranger who dwells among you. Thus all the children of Israel did, as Yahweh commanded Moses and Aaron, so they did. And it came to pass, on the very same day, that Yahweh brought the children of Israel out of the land of Egypt, according to their armies. Kapitel 12. Många bitar att ta. Om vi hoppar tillbaka. Det här är första månaden. Hur vet man vilken är den första månaden? Är det januari? Våra månader är ju från en kalender, en gregoriansk kalender, som kommer från, ja, kort och gott romarriket egentligen. Och det är lite för mycket att gå in nu på kanske, men första månaden brukar infalla. Judarna har ju faktiskt en egen tideräkning, och deras kalender är skulle jag säga, inte 100% perfekt, men i närheten. Så den första månaden är ofta infaller någon gång i mars, april, lite beroende på. Så första månaden är mars. Och vi hedningar har ju påsken som inte infaller samtidigt här. Infaller lite senare. Men hur som helst, första månaden och så på dag 10 skulle man plocka ut ett lamm. Utse ett lamm. Dag 14 på kvällen ska man slakta det då. Om vi hoppar tillbaka lite med månaden. Om vi tittar i till exempel Psalm 104:19. He appointed the moon for seasons.
står det där. Och även i första Mosebok, i skapelsen. And Yahweh said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and for years. And let them be for lights in the firmament of the heaven to give light upon the earth. And Yahweh made 2 great lights, the greater light to rule the day and the lesser light to rule the night. And he set them in the firmament. Så månen är till för månen och solen är till för att utpeka, appoint. He appointed the moon for seasons. Så månen avgör när den här högtiden, moedim som det heter på hebreiska, när den ska börja. Och vi har ju månad, heter det ju. Det är månen som styr när månaden startar. Hade jag något mer jag ville visa här? Samma här då, skapelseberättelsen. Vi kan kika på ordet sign och seasons. Sign, oath. Och det här samma ord som används för märke. Sabbaten är ett sign. De som håller sabbaten, det är ett tecken på hans folk. Och Passover ska också vara ett tecken. Ett märke. Bibeln talar ju om de här. Herrens märke och Antikrists märke. Och även moed. Appointed time, place or meeting. Så det här är Herrens högtid, Jahwas högtid. Det är hans möte. Han har en kalender. Och man brukar ju inte vilja komma för sent på möte när det är på ett jobb till exempel. Så jag gillar att tänka på det, att det här vill man ju komma så nära, så rätt man bara kan när det här infaller. Sirach. Jag vet inte riktigt vilken bok det här är i svenskan. Det är möjligt att det kan vara en apokryf. Hur som helst så står det så här. Sirach 43, 6-8. He made the moon also to serve in its season, to mark the times and to be an everlasting sign. From the moon comes the sign for the feast days, a light that wanes when it reaches the full. The month is named for the moon, increasing marvelously in its phases, an instrument of the hosts on high, shining forth in the firmament of heaven. Ja, så månen utpekar när den här månaden infaller. Och när vet man när första dagen är? I Enoks bok så beskriver den när månaden börjar, och det är när man ser en liten strimma av månen. I våra kalendrar, gregorianska kalendrar, så har du ju full eller ny måne när den är helt tom egentligen. I Enok står det när du ser den första strimman så är det är första dagen. Så från den dagen då kan man räkna. You shall keep it until the 14th day of the same month.
Och hela assemblyn ska, lammet här, you shall kill it at twilight. Så på kvällen ska man slakta då lammet här. Och på kvällen så skulle man också äta unleavened bread, alltså ojäst bröd. Bröd utan jäst i. Ja. Ja, vi läser igenom lite igen. Det är så många punkter så jag vet inte riktigt vart jag ska hoppa in. Så först är det här Passover, lammet som ska slaktas och ätas på kvällen, som ska grillas över eld. Och man ska ha så pass mycket så att det räcker till hushållet. Har man ännu mer så ska man ge till sin granne, som det står. Vi lever ju inte i en sån här kontext nu där våra grannar håller det här. Så, och vi är ju inte bönder själva. Vi har 95% av oss, eller kanske allihop som lyssnar har ju inte lamm själv, och vi kommer sannolikt inte köpa något och slakta det själv på baksidan. Men man kan ju köpa sig lamm. Jag tycker man ska göra så gott man kan i det här. Och inte, nej men det här behövs inte hållas liksom. Utan jag tror att det finns välsignelse och gamla lärdomar att hämta upp i det här. Så lammet ska grillas. Och det som blir kvar ska man elda upp. Inget ben ska brytas i det, står det. Och då samtidigt på den här kvällen då, när man tillagar det här, då infaller också den här unleavened bread. Vad kan det heta på svenska? Osyrade brödets högtid. Där man ska äta bröd som inte är jäst. Ett ojäst, osyrat bröd. Vilken börda, kanske några tänker då. Men så tänker inte jag. Och sen är det även en uppmaning att städa ut all leaven, all jäst som man har i sitt hem. Och det är så här, man kan städa, man kan släng bort all jäst. Kolla på innehållsförteckningar på våran fake-mat vi köper i affärerna. Allt kanske inte är fake, men mycket utav det är dåligt och konstigt och modifierat och sådär. Släng ut det. Är det som menas? Alltså det finns ju en djupare innebörd i det här, såklart. Men jag tror det är en bra start, bra träning. Och jag menar, våran familj har följt det här i 4, jag tror det blir 5:e året nu. Och i början så gjorde man ju det, man slängde ut, det har vi gjort alla gånger. Vi slänger ut allt som har jäst eller till och med bakpulver i sig. Och det är ju så här, men hur långt ska man gå? För att yoghurt är en jäsningsprocess också. Det finns mycket annat. Och de hade ju, nu köper vi jäst i affärerna liksom, och det hade de inte förr.
bröd jäser, det finns, vad ska man säga då, jäst i luften så att bröd börjar jäsa av sig själv. Ja. Unleavened bread i alla fall börjar på samma kväll som man grillar lammet på kvällen, äter det tillsammans med osyrat bröd och sen fortsätter det här i 7 dagar med osyrat bröd. Så det är i korthet så är det där. Ja, ska vi fortsätta med, jag vill visa lite i Enok här om månen. Jag har ju pratat om Enoks bok, vi har inte läst så mycket i det, kanske ingenting ens. Jo, lite grann i början tror jag. Det här handlar om månen i alla fall. And I saw another course, a law for her, för månen, and how according to that law she performs her monthly revolution. Och ja, sin bana. And all these Uriel, the holy angel who is the leader of them all, showed to me, and their positions, and I wrote down their position as he showed them to me. And I wrote down their month as they were, and the appearance of their light till 15 days were accomplished. Vi ska se hur långt vi ska läsa. In single 7 parts she accomplishes all her light in the east, and in single 7 parts accomplishes all her darkness in the west. Så där det sägs här, månen på 15 dagar så är månen full av ljus. Och det är det som, ja, när den träder fram så går det 15 dagar så är den, ja, så är det fullmåne. In 2 months the moon sets with the sun in those 2 middle portals, the 3rd and the 4th. Här pratar Enok om portaler, 3:e och 4:e portal. Och Bibeln har ju beskrivit om ett firmament som solen och månen sitter i. Jag ska visa lite vad det är han kanske beskriver. Inte NASAs teckningar. And after this law, I saw another law dealing with the smaller luminary, månen då, which is named the moon, precis. And her circumference is like the circumference of the heaven, and her chariot is which she rides, and her chariot in which she rides is driven by the wind, and light is given to her in measure. And her rising and setting changes every month, and her days are like the days of the sun, and when her light is full, it amounts to the 7th part of the light of the sun. Så där den säger att månen rör sig runt hela jorden. Och när den lyser som starkast så har den bara en 1/7 av likt solens ljus. Jag vill visa lite här då om de här portalerna och ja, vad var det han sa, Enok?
portaler. Om det är så här att platsen vi lever på inte är en blå snurrande boll i någonting som kallas för rymd, utan att det finns ett firmament, en hård blank spegel som avskiljer vatten under från vatten ovan, och en plats som har pelare. Så kan det se ut så, tänker jag att det kan se ut så här uppifrån. Och här, röda strecket här. Här har vi Sverige. Och vad är det här då? Enok pratar om 6 olika portaler som solen och månen rör sig inom. Och tänkte jag att jag ska visa en annan bild här också. Vi kan hoppa till den. Så här. Så här beskrivs skapelsen i Enok. Att solen och månen åker i sina banor. Och vad blir det här då? Det här blir, ja men, jag vet inte vilken månad ungefär. Men du ser här till exempel, så solen, nu är det sol här och nu försvinner solen. Och så kommer den tillbaka och så försvinner den. Och vi vet ju då uppe i norr till exempel, om den går i den här banan. Solen går ju aldrig ner, som de säger. För att även om den är här borta så täcker den ändå, lyser här. Men ju mer den rör sig ner hit, så nu kanske den är här i den här banan. Så börjar närma sig andra portalen här. Så när den åker här så får vi lite sol, men så får vi mindre sol en längre tid. Och ju närmare desto mindre rörelse har den. Ja, lite sidospår, men kika gärna in på det här. Det finns en som heter Rob Skiba. Han har en sida som heter Testing the Globe. Så kolla gärna den. Vi pratar fortfarande om Passover. Och här då i Leviticus, 3:e Mosebok, så upprepas det egentligen bara. 23, 4-6. These are the appointed feast of Yahweh, the holy convocations, which you shall proclaim at the time appointed for them, in the first month, on the 14th day of the month, in the evening, is the Yahweh's Passover. And on the 15th day of the same month is the feast of unleavened bread to Yahweh. 7 days you shall eat unleavened bread. 5:e Mosebok, kapitel 16. Observe the month of Abib and keep the Passover to Yahweh your Elohim. For in the month of Abib, Yahweh your Elohim brought you out of Egypt by night. Så ja, bara lite upprepning. Jag ville visa att det står längre fram också. Kom ihåg, gör det här. Men om vi tar det här med leaven då, osyrat bröd. Vi har ju också, ska se. Nu ska vi se vart jag hamnade.
hade vi läst? Jag har så många flikar här. Matteus 26. Tror jag det var. Ja. Vi kan läsa det här. Matteus 26, 17-30. Och det här är ju när han... vi läser. Now on the first day of the feast of unleavened bread, the disciples came to Jesus. Eller Jehusha, som jag tror att han hette. Saying unto him, where will you that we prepare for you to eat the Passover? Vart ska vi förbereda det här? And he said, go into the city to such a man and say to him, the master says, my time is at hand. I will keep the Passover at your house with my disciple. And the disciples did as Yahusha had appointed them, and they made ready the Passover. Så här följer de budet, såklart. Vi vet ju att Messias inte var... Han syndade ju inte. Han gjorde ju inte övertramp på lagen. Now when the even has come, he sat down with the 12. And as they did eat, he said, verily I say unto you, that one of you shall betray me. And there were exceedingly sorrowful, and began every one of them to say unto him, Lord, is it I? And he answered and said, he that dips his hand with me in the dish, the same shall betray me. The Son of Man goes as it is written of him, but woe unto that man by whom the Son of Man is betrayed. It had been good for that man if he had not been born. Then Judas, which betrayed him, answered and said, Master, is it I? He said unto him, you has said. And as they were eating, Jesus, Yahusha, took bread and blessed it and break it and gave to the disciple and said, take, eat, this is my body. And he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, drink you all of it, for this is my blood of the New Testament, eller New Covenant, nya förbundet, which is shed for many for the remissions of sins. Nya förbundet, plocka bort synden. Plocka bort dödsstraffet som har varit krävande för övertramp. But I say unto you, I will not drink henceforth of the fruit of the vine until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom. Så vi kommer fira någonting tillsammans med honom. Jag tror inte det är julafton och de andra hedniska högtider. Jag tror det kan vara någon av Herrens högtider. Skulle det kunna vara faktiskt. Så här ser vi inslag av det. Och liknelserna, påsklammet, det är ju så. Blodet räddar ju dem. Blodet räddar ju dem från att gå under. Alla blir fria och kommer ut. Men sen kommer inte alla in. För att de trodde inte. De klagade och de gnällde och de ville tillbaka och det var bara jobbigt allting. Precis.
Och vi har även i fjärde Mosebok står det också om Passover. Och det jag ville lyfta här också, ja, det står i de andra med. They shall leave none of it until the morning, nor break any bone of it. According to the ordinances of the Passover they shall keep it. Man skulle inte bryta något ben på lammet. Och vi vet ju när Jahusha hänger på korset, så vill de ju de ska plocka ner honom här inför kvällen. Vi läser, vi ska se, Johannes 19, 28-37. Later, knowing that everything had now been finished, and so that scripture would be fulfilled, Yahusha said, I am thirsty. A jar of wine vinegar was there, so they soaked a sponge in it, put the sponge on a stalk of the hyssop plant, and lifted it up to Yahusha's lips. When he had received the drink, Yahusha said, It is finished. With that, he bowed his head and gave up his spirit. Så här står det hyssop som de skulle doppa och måla med blodet där. Vinäger fick han. Man skulle äta med bittra örter. Now it was the day of preparation, and the next day was to be a special Shabbat, because the Jewish leader did not want the bodies left on the crosses during the Shabbat. They asked Pilate to have the legs broken and the bodies taken down. The soldiers therefore came and broke the legs of the first man who had been crucified with Yahusha, and then those of the other. But when they came to Yahusha and found that he was already dead, they did not break his legs. Istället så stack de honom i sidan då med spjut, som det också står en uppfyllelse utav. Så här ser vi också då lammet, benen bryts inte. Ja, vi kan hoppa den. Psalm 34, 19-20. The righteous person may have many troubles, but Yahweh delivers him from them all. He protects all his bones, not one of them will be broken. Ja, och sen den här surdegen då, som man inte skulle äta. Man kan ha som tradition och ett fint sätt att efterleva och genom att städa ut all form av gäst. Men vi vet också det här som Yahusha säger om fariseerna och deras lära då. Lukas 12. Så vi ser om vi ska ta från In the meantime, when so many thousands of the people had gathered together that they were trampling one another, he began to say to his disciple first, Beware of the leaven of the Pharisees, which is hypocrisy. Nothing is covered up that will not be revealed, or hidden that will not be known. Therefore, whatever you have said in the dark shall be heard in the light, and what you have whispered in private rooms shall be proclaimed on the housetops. Och det finns ju faktiskt en till liknelse att ja men just att lite jäst eller surdeg surar ju hela degen. Och han är ju brödet. Han säger ju det, här är mitt bröd, här är min kropp.
Ordet är ju brödet. Vi ska inte bara leva av bröd, står det, utan av every word. Av inte bara Nya testamentet eller Paulus brev, utan av every word. Men fariseerna har en lära som ser ut som bröd, men det är jäst i. Läran är korrupt egentligen. Och vi har ju läst lite om det här med Balaam. Han talar ju med Gud. Och så står det i Uppenbarelseboken att till en församling där att det jag har emot det är att några håller Balaams teaching. Så vi ser det här fortfarande. Vi har ett fariseiskt lärosystem, skulle jag vilja säga. I storhet, i majoritet i kyrkan. För kyrkan lär inte ut och säger att det här är bördor. Följa Herrens ord, det är bördor. Vi kan inte hålla det. Och så finns det flera exempel men där människor kan hålla det. Och ja. Och hela det här påskgrejen, det ska hållas då från generation till generation som en evig stadga, och det har ju inte upphört då. När upphör någonting evigt? Och vi läste ju också att det var en mixed multitude som hängde med. Det var blandning av människor. Och är det någon av som inte tillhör Israels hus men som vill följa det, alltså inympa den personen, omskär den, inympa den, så får den följa det. För en lag gäller för the native born, som det stod, och samma lag gäller för främlingen då. Och vi är ju inympade. Det är ett begrepp vi känner till. Och har fått tagit del av the commonwealth of Israel, som Paulus säger. Så om man är inympad i någonting, så vad är det man ska göra? Då lär man ju göra det som gäller. One law shall be for the native born and for the stranger who dwells among you. Och sen så vet vi att man är inte längre jude eller grek, man är ju inte hedning eller vi alla är ju ett därunder. Så att men det är en lag som gäller. Det är inte olika lagar. Det här gäller bara några, men vi behöver inte hålla den. Hedningar behöver inte hålla den. Kyrkan behöver inte hålla den. Ja. Och vad gäller med omskärelsen här då? Ingen oomskuren person ska äta av det här. Och det finns ju 2 omskärelser i Bibeln. Mose uppmanar folket också att omskär era hjärtan. Men omskärelsen är ju också en handling man ska göra. Så ja. Som sagt, våran familj har firat det här i, som sagt, 4 år tror jag det är. Och det är ju så, om man är ny i det här så är man som ett stapplande barn egentligen som ska lära sig att gå. Det kan vara jättemycket saker och greppa i det här. Och oj, vad var det man skulle göra nu? Och
Och så vill man göra någonting men man missar lite saker. Glömmer av saker. Och de 3 första åren som vi firade, då jag var ju oomskuren då. Nu är jag omskuren och har det betydelse. Jag vill skicka med ska se. Referens, vad ska man säga? Vi kan läsa: When you enter the land and plant any tree of fruit tree, regards its fruit as forbidden. For 3 years you are considered it forbidden. It must not be eaten. Vad är det som sägs här? När du planterar ett träd så strunta i frukten i de 3 första åren. Vi liknas ju som träd och vi ska bära frukt. Och psalm 1 pratar ju om man håller sig till ordet så är man som ett träd planterat nära vatten som ger frukt i rätt tid. Och det är kul att få det här då. För under 3 år så höll vi Passover så gott vi kunde. Och mer av frukten blir ju bra och rätt egentligen. Men som sagt, ta allt till Herren. Ska du fira det här? Ska du omskära dig? Och så vidare. Om du befinner dig i den situationen. Jag tror vi stannar där så länge. Mycket saker. Spridda skurar om lite allt möjligt. Ja, vi hoppar vidare. Kapitel 13, sista som vi ska läsa. Then Yahweh spoke to Moses, saying, Consecrate to me all the firstborn, whatever opens the womb among the children of Israel, both of man and beast, it is mine. Så det förstfödde tillhör Herren. Vad innebär det? Jag vet faktiskt inte. Rent konkret. Jag har inte insikt om det. And Moses said to the people, Remember this day in which you went out from Egypt, out of the house of bondage, for by strength of hand Yahweh brought you out of this place. No leavened bread shall be eaten. On this day you are going out in the month Abib, and it shall be when Yahweh brings you into the land of the Canaanites and the Hittites and the Amorites and the Hivites and the Jebusites, which he swore to your fathers to give you, a land flowing with milk and honey, that you shall keep these servants in this month. 7 days you shall eat unleavened bread, and on the 7th day there shall be a feast to Yahweh. Unleavened bread shall be eaten 7 days, and no leavened bread shall be seen among you, nor shall leaven be seen among you in all your quarters. And you shall tell your son in that day, saying, This is done because what Yahweh did for me when I came up from Egypt. It shall be a sign to you on your hand, and as a memorial between your eyes, that Yahweh's law may be in your mouth. For with a strong hand Yahweh has brought you out of Egypt.
You shall therefore keep this ordinance in its seasons from year to year. Så här ser vi Passover, eller unleavened bread egentligen. It shall be a sign to you on your hand and between your eyes. Precis som Antikrist märke. Han har också ett märke på handen och pannan. Där man följer hans lära, hans och de här sakerna, det är ingen som råkar följa dem heller. Utan det här gör man med insikt och beslutsamhet. Och ja, det här återigen läror, det tänker jag på. Jag vet själv, man hade innan man, vad ska man säga då, började den här vandringen, så hade man läroböcker, kyrkböcker om alla möjliga spännande, mystiska teser och oj, hit och dit och nu kommer det här att hända och här ser vi saker och blodmåne och pengasystemkrascher och Israel hit och dit och nationen Israel 1948, staten Israel, den judiska staten Israel, som skulle spela massa profetiska roller och så vidare och så vidare. Alla de där lärorna som inte gav någonting, som vi läste förra veckan över Jeremia. Surely our father has inherited lies and things where there is no profit. Så släng ut alla såna här syrade, felaktiga läror. Läs Herrens ord. Läs hans ord. Ät hans bröd. And it shall be, when Yahweh brings you into the land of the Canaanites, as he swore to you and your father, and gives it to you, that you shall set apart to Yahweh all that opens the womb, that is every firstborn that comes from an animal which you have. The males shall be Yahweh's, but every firstborn of a donkey you shall redeem with a lamb. And if you will not redeem it, then you shall break its neck. And all the firstborn of man among your sons you shall redeem. So it shall be, when your son asks you in time to come, saying, What is this? That you shall say to him, By strength of hand Yahweh brought us out of Egypt, out of the house of bondage. And it came to pass, when Pharaoh was stubborn and letting us go, that Yahweh killed all the firstborn in the land of Egypt, both the firstborn of man and the firstborn of the beast. Therefore I sacrifice to Yahweh all males that opens the womb, but all the firstborn of my sons I redeem. It shall be as a sign on your hand, and as frontlets between your eyes. For by strength of hand Yahweh brought us out of Egypt. Här har vi också det här tecknet. It shall be as a sign on your hand and between your eyes. Och ja, jag vet faktiskt inte vad det här innebär. Jag tänker att rent personligen så tillhör alla mina barn Herrens. Men jag känner till, jag vet om det här påbudet.
Och det är väl mer, men håll ingenting borta från Herren egentligen. Han vill ju vi ska ge det finaste till honom. Abraham skulle ge sin son som han älskade. Vi ska inte ge samma med offer. Att inte ge, men du kan få det här. Den här som är lite sned och trasig. Utan ge det finaste. Ja. Och ja, en till sak med de här högtiderna. I första dagen och sista dagen är det en sabbat. En vilodag, en sabbat. Och sabbaten är också ett tecken som mellan han och hans folk. Ja. Ja, mycket att ta in. Vi hoppar tillbaka till den här genomskinliga bilden här på mig. Men ja, det var det vi skulle läsa idag. Mycket, som sagt. Men intressant. Det här är ändå en stor del som man har gjort själv av erfarenhet som man har gått in i. Så ja, det är intressant att läsa. Och som sagt, ta det till Herren. Vill han att du ska följa Passover, påsk, Pesach på det här sättet? En del kyrkan säger kanske att nej, men Jesus är vårt påsklam så vi behöver inte göra någonting. Och han uppfyller ju de här sakerna, så de har ju rätt. Men när det är en evig stadga och det är ingen börda. Det är det här vi ska göra. Det är det. Välj livet, säger han. Välj det här. Och det här får ju oss att komma ut ur världen. Kom ut ifrån henne. Som det står i Uppenbarelseboken om skökan och hennes system. Hon som rider på vilddjurets märke. Kom ut ifrån de här systemen. Och in i hans system. I hans högtider och stadgar. Och det här är ju inte på något sätt att förringa det Jesus har gjort på korset. Utan det här är ju, jag ser det mer som en omtanke. Gud, han gjorde ju det här. Han ville ju att hans folk skulle göra det här. Så varför gör vi inte det? Nej, men det är borta med, kanske några säger. Vi behöver inte. Det är ju det här. Alltså, alla blev räddade genom lammets blod. Men sen så ville man inte fortsätta. Och det är ganska talande för hur det kan vara idag också. Ja, vi stannar där, så får vi se vad uttåget för med sig till nästa gång. Tack så länge. Jo, jag vill ju slänga med det här också. Jag börjar ju läsa om den här andra uttåget.
Exodus. Vi läste den här. Therefore behold, the days come, says Yahweh, that it shall no more be said, Yahweh liveth, that brought up the children of Israel out of the land of Egypt. But Yahweh liveth, that brought up the children of Israel from the land of the north, and from all the land whither he had driven them. And I will bring them again into the land that I gave unto their fathers. Bara för att knyta an att det här kommer ske igen, och det talas om det hos profeterna. Man kanske tänker, det var väldigt nytt för mig liksom, att höra det, att det talas om en liknande händelse igen. Hesekiel 36, och det här är också intressant. For I will take you from among the heathen and gather you out of all countries, and I will bring you into your own land. Then will I sprinkle clean water upon you, and you shall be clean. From all your filthiness and from all your idols will I cleanse you. A new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you. And I will take away the stony heart out of your flesh, and I will give you an heart of flesh. And I will put my spirit within you. Så han kommer göra allt det här, och han kommer lägga en ande i oss. Varför då? Den heliga ande, vad ska den göra för någonting? I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you shall keep my judgment and do them. Så den helige ande ska föra oss tillbaka till hans regler. Jeremia 31:34. Behold, the days come, says Yahweh, that I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Så det här är de två husen i nationen Israel, de 10 stammarna i Israel, norra delen, 510, och resten i Juda. Så det är två hus i nationen. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand and bring them out of the land of Egypt. Ja, men kolla här, så kanske en del säger, men det är inte han ska göra ett nytt förbund som inte alls är det som det gamla då, det är borta. Men om vi fortsätter läsa. Which my covenant they break. Så de bröt. Det var inte fel på hans förbund. Although I was a husband unto them, says Yahweh. Så han liknar det här med ett misslyckat äktenskap. But this shall be the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says Yahweh. I will put my law in their inward parts and write it on their hearts, and will be their Elohim, and they shall be my people. Så varför ägna så mycket, varför göra allt det här om lagen är borta med? Varför ska han skriva den på våra hjärtan? Varför ska hans ande få oss att följa det här? Om man påstår att nej, men det gäller inte längre. And they shall teach no more every man his neighbor, and every man his brother, saying, Know Yahweh, for they shall all know me, from the least of them unto the greatest of them, says Yahweh. For I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more. Hesekiel 11:17-20. Therefore say, thus says Yahweh Elohim, I will even gather you from the people and assemble you out of the countries where you have been scattered, and I will give you the land of Israel. And they shall come hither
and they shall take away the detestable things thereof, and all the abomination thereof from thence. And I will give them one heart, and I will put a new spirit within you, and I will take the stony heart out of their flesh, and I will give them an heart of flesh, that they may walk in my statutes, and keep my ordinances, and do them. And they shall be my people, and I will be their Elohim. Och sist Mika 4, 1-5. But in the last days it shall come to pass that the mountain of the house of Yahweh shall be established in the top of the mountains, and it shall be exalted above the hills, and the people shall flow unto it. Och jag tänker att det här, när det talas om landet och i Jerusalem och berget här, nya Jerusalem, tänker jag. And many nations shall come and say, Come, and let us go up to the mountain of Yahweh, and to the house of Elohim of Jacob, and he will teach us his ways, and we will walk in his path. For the law shall go forth of Zion, and the word of Yahweh from Jerusalem. And he shall judge among many people, and rebuke strong nations afar off, and they shall beat their swords into plowshares, and their spears into pruning hooks. Nations shall not lift a sword against nations, neither shall they learn war anymore. But they shall sit every man under his vine and under his fig tree, and none shall make them afraid, for the mouth of Yahweh of hosts has spoken it. For all people will walk every one in their name of his God, and we will walk in the name of Yahweh our Elohim forever and ever. Så det var bara det jag ville slänga med. Tack.